Jaha, hejsan. Jag har skrivit en dikt nu här på morgonen. Jag bor på Götgatan, jag är poet och har tänkt att presentera en alldeles nyskriven dikt till dig. I stormens öga, mitt i smeten. Många bilder framkommer i massans dimma. Alla dessa anleten som rusar blint mot ödestimmen. Förlåt? Detta är nyskrivet sen i morse. Mitt i smeten. Ja, du vill inte ta saker i sig. Vill du vara vänlig och hålla käften när jag läser dikten? Nu är du riktigt oförskämd, ska jag tala om för dig. Alltså jag har gjort den här dikten bara för dig. Apan! Ja, det är du som är en apa ju. Tobakskiosken vältes i gryningen. När apan plockar upp sin banan. Det är alltså slutet, refrängen på dikten. Det är du som är en apa. Det handlar om dig nu. Va? Apan plockar upp sin banan. Det här handlar om dig också. Apan plockar upp sin banan. Det här är precis det det handlar om. Det här handlar om dig. Detta är bra ju. Detta är jättebra. Jag har läst den här många gånger idag. Tänk på att Gustav Fröding på sin tid har skrev den här. Och så har jag fortsatt skriva om den lite grann. Jag tycker inte du ska läsa den någon mer gång. Är det du som är apan i den här texten? Nej, det är du, för din banan ligger där. När de simmar i hotellpoolen. Ja, men det där kan vara. Ja, men det här är dikt. Alltså, begriper du inte dikt? Alltså, hur gamla är ni egentligen? 14. 14, ja men det är klart. Då ska ni få med dikt här nu. Vad vet väl de om det sanna livet, min vän? Nu tar jag nästa rad. Alla dessa anleten, min kärring, som rusar blint mot ödestimmen. Fattar du trögt eller? Du är ju bara förolämpar henne hela tiden. Det är du som förolämpar dem. Jag har inte gjort något som är detta. Men nu fattar du väl att det här är kvalitetsdikt? Jag bara, är det problem med skånskan? Är det den ni inte förstår det eller? Vad fan snackar du om? Jag kan inte läsa dikter här, jag tycker det här är bara skit alltså. Ni kan inte dumma i huvudet alltså. Va? Det är en tysk, jag har en sån hemma av sig själv så att, ja. Sådana grejer har vi.